Fyra lag bara ännu i mål. Här nära. Jukolabudskapet har... Gustav i bild som väl kommer att ta en femte plats. Nu ser det ut som för Ravinens lag. Ja, då är redan budskapet uppläst när femte laget kommer in på travbanan så småningom. Ja, kul att bredden i Ravinen börjar vara på den här nivån, att det är med och kämpar länge. Eller ända till slut då, i den sju sträckor långa stafetten. Det har ju haft några toppar. Det har klarat sig bra på svenska mästerskap i stafett då också, när det bara tre eller fyra sträckor som man löper. Men på sju sträckor och 10 sträckor så har man inte hittills klarat sig på den här nivån. Det är första gången också i modern tid som man är på de här placeringarna. Säkert nöjda lagkamrater där från Ravinen som väntar också på en femte plats. Ja, han tittar nog på komsen hela tiden också, Gustav Bergman, för att inte här Nydalen ska kunna överraska. Osmoen, men han får nog ge sig här också. Ja, det var nog så mycket mer drag i Bergmans steg att Ravinen kommer in på en sjätte plats. Men det blir över 12 minuter till täten. Lite grann... Ja, han kommer nog ännu här på slutet. Det är väl helt avgjort ännu heller. Nej. Insåg han att det är möjligt, och nu får nog Gustav stå på lite i alla fall. Ja, Gustav hade nog en växel till också han, men Osmoen kommer nog starkt. Ja, inte han ännu gett sig heller. En seg typ det här. Och seger nog också Bergman, men det ser ut som att det är lite mera mjölksyra i låren på Gustav Bergman här. Ja, det mot är ju det. Nu ska vi se om någon klarar av en rytmförändring. Det är ju väldigt kort det här sista rakande också. Så jag tror väl att det är svårt att komma om där också. Ja. Visst är det så. Det blev Gustav i alla fall. Bergmans Ravinen på femte och Nydalen på en sjätte plats. 12:30 och slutligen differensen ungefär till täten.